Nej, min plan är egentligen att jag ska ha en av Sveriges coolaste terrängbilar. I alla fall cool i mitt tycke. Ja, men då drar vi igång. Ny vecka, nytt avsnitt. Då kör vi! Tjena! Tjena! Nu är jag tillbaka. Ja, välkommen tillbaks. Douglas. Josef. Ja, vi hann ju inte klart sist. Ska vi fortsätta titta på insidan då? Absolut. Här sitter man som en kung, eller? Ja, är man i precis rätt längd så sitter man faktiskt bättre än vad det ser ut. Och jag råkar vara förmodligen rysk medellängd eller något, så att jag sitter faktiskt rätt bra. Jag har vänner som är lite längre och de sitter rätt dåligt. Hur lång är du? Jag är 1,77. Ja, det är inte trångt i taket, men är man lite längre så ser man inte så bra ut genom rutan. Och sen så blir det nära till pedalerna också, för det finns ingen möjlighet att skjuta stolen längre bak. Ja, såklart. Den sitter ju på sina hakar. Det är lite lastbil att köra den här. Ja, så är det ju. Man sitter ju rakt på framaxeln precis som man gör i en frambyggd lastbil. Så, så är det. Den är ju lite speciell. Den saknar ju en del moderna bekvämligheter som servo. Och de är inte bara servostyrning utan även servobromsar saknas. Ja, det är inte så noga med sånt i Ryssland. Det är bättre att ha få saker som går sönder. Antar jag att de har tänkt. Mm. Och gasen och bromsen här är någorlunda. Kopplingen är ju extremt högt upp. Så när man ska nå upp till den så måste man ha knät på sidan av ratten. Och då är jag ändå inte speciellt lång. Men ja, den gör ju sitt jobb, det gör den. Ja, men den är ju typ den måste nästan 30 cm upp här nu. Ja, jo, jag vet inte riktigt varför, men man kan ju säga så här, det är inte bra för uttrampningslagret att man sitter och kör med foten på kopplingen. Och det är ingen risk i den här bilen, för den här ställningen vill man inte ha allt för länge. Hel- och halvljus på golvet här, precis som gammal Volvo. Jajamän. Jag tycker det är väldigt praktiskt, jag förstår inte varför man flyttar upp den, men ja. Men sen har du en jättelång växelspak här som går upp. Ja. Så här sladdrar är den, och det här är med växeln i. Nej. Ja, jag tror att vi har ettan i, den ligger någonstans i det här området. Det kräver en del träning innan man får i den växel man har tänkt. Men den är fyrväxlad eller? Ja, det är fyrväxlad. 3:an och 4:an är synkroniserade. Det vill säga 1:an och 2:an är osynkade, så att därför man kör med dubbeltramp också. Och samtidigt är det då otroligt svårt att få i växlarna. Så att det är en liten procedur att accelerera med den här från stillastående. Du, jag såg någonting bredvid växelspaken här, så ser det ut som en missilgrej. Är det här handbromsen eller? Exakt, här har vi handbromsen. Den röda, då skjuter man någonting med lätt. Ja, den fungerar nog tyvärr inte, den avfyrningsmekanismen. Det verkar inte hända så mycket där. Och här var det en modalitet, varningsblinkers. Ja, jag förmodar att man var tvungen att installera det när man tog in det till Sverige. Så då har man satt dit en väldigt ful modern knapp. Det borde jag ju faktiskt göra någonting åt. Och övrigt då, knappvägsmässigt, vad har vi där borta? Ja, vi har vindrutetorkare. Ja. Ljusomställare. Och sen har vi fläkt fram och fläkt för bak, värmepaket för bak. Vad är det för mätare då? Ström, oljetryck, vattentemperatur och hur mycket vi har i den stora tanken på högra sidan. Den med fulbränsle. Ja, fulbränsle har man, men inte på den andra då? Nej, den använder man ju bara vid start och stopp. Ja. Så att, det är inte så viktigt. Det gäller bara att man fyller på den när man har chans att få tag på sin fina 72-oktaniga bensin. Ja, just det. Men sen har vi en röd och en grön lampa här. Vad är det för någonting? Ja, de lamporna talar om man har hög eller låg växel och om man har fyrhjulsdrift eller tvåhjulsdrift inkopplad. Och här ser det ut och ska sitta någonting. Missilmätare, höll jag på att säga. Ja, den har ju motsvarande på andra sidan och där sitter det en hastighetsmätare. Så att jag vet inte varför, om det är en designpryl eller om man har tänkt sig att man har samma plåt även för högerstyrda bilar eller någonting. Om man nu har gjort en högerstyrd bil, varför man nu skulle göra det i Sovjet. Ja, jag tänkte precis samma. Ja, nej, det är oklart. Och här har vi ett handskfack. Ja, och där inne har vi den absolut viktigaste säkerhetsutrustningen i den här bilen. Öronproppar. Ja, okej. Ja, det är det viktigaste. Ja. Men det var rediga handtag när man skulle in här. Det här är ju liksom gjutjärnsgrejer. Ja, men man behöver ju någonting att häva sig upp med också. Det är en bit att klättra upp. Ja. Och här uppe såg jag några roliga saker. Kan du inte ryska? Nej. Inte jag heller.
Jag gissar, och ni kan väl skriva i kommentarerna, men jag gissar att det står att man inte får köra med fyrhjulsdriften inkopplad på hårda vägar eller höga farter eller någonting åt det hållet. Men här borta hade vi, som man vet hur man ska växla då. Ja, precis. Här har vi ju växelmönstret 1, 2, 3, 4 och 3x. Som tydligen betyder back. Och sen så har vi tvåhjulsdrift, fyrhjulsdrift på den ena spaken. Och vi har hög, neutral och låg på fördelningslådan. Vad är det här? Precis, det här är de spakarna som skylten visade. I mitten är den undre spaken och den till höger är den övre spaken. Så här har vi då tvåhjulsdrift eller fyrhjulsdrift. Och vi har högväxel eller lågväxel. Det är smidigt. Ibland. Och så har vi motorn. Den ligger gömd här under. Ja. Mycket lättmäckat. Man behöver inte stå ute i regnet. Nej, men hur ofta måste man öppna på det här skalet då? Ja, det kan ju vara lite till och från. Det är ju ändå en gammal Sovjetbil, så att det kan ju behöva justeras lite emellanåt. Ja, ska vi titta på motorn då, eller? Absolut. En hake, man gör ingenting onödigt krångligt i Sovjet. Och sen lyfter vi upp den. Och här är det Best in Show Elmia i puts. Ja, vi kan väl säga att i instruktionsboken så står det att man får vada 50 cm vatten med den. Jag vadade 1 meter lera på förra terrängkörningen. Jag har inte motortvättat sedan dess. Så att vi kan konstatera att den tog sig igenom. Jag körde inte fast, men den blev något smutsig här och där. Är det 4-cylindrig motor eller? 4 cylindrar, 2,4 liter. Jag har inte haft några problem hittills, men jag har ju bara ägt den ett halvår också. Jag har väl kört kanske 200 mil och då har det inte gett mig några problem, men det säger ju inte så mycket. Den är ju robust byggd, den är stryktålig, men det är klart, det är förgasare, det är mekanisk tändning och sådär, så att det är klart den kommer behöva justeras brytarspetsar och sånt vartefter. Lite service får man nog räkna med. Ja, vad är det mer här då? En kylare här framme. Mm. Den sitter här inne. Det måste bli ganska varmt här inne då. Nej, det är en bra Sibirien-bil kan man säga. Och som en passus så det finns en terrängambulansversion som är spesad att det ska kunna hålla rumstemperatur där bak även i minus 40. För det är sånt man bryr sig om när man designar såna här bilar. Så att det finns ordentligt med värme, men kyla är ju värre med. Det finns ju ingen AC, vi kan öppna luckan i fram, vi kan veva ner rutorna, men det blir en hel del strålningsvärme från motorn när man sitter så här. Det blir det. Så det blir varmt på sommaren. Vi har kylare. Det finns även en oljekylare som man manuellt har en kran som man får slå på då i varmare väder. Och sen har vi då en klassisk kylargardin fast i en rysk version. Och här har vi någon spak som sitter innanför i kupén. Och drar vi upp den så drar vi för vår lilla persienn. Det är naturligtvis dels för att få mindre luft genom kylan, men det funkar också bra vid vadning. Man packar inte kylan lika full med lera. Så det står faktiskt i instruktionsboken att före vadning så ska man dra för den där persiennen. Ja, det är som en rullgardin på en Saab 2-taktare. Eller? Ja, fast lite mer stryktålig. Ja, vad coolt. Och vi har ju även en fin spak till. Här är ju då ventilationsspaken. Nu är luckan i nosen stängd. Och drar man fram den hela vägen ner hit så är den helt öppen. Så nu har vi full fartvind in i kupén. Ska vi kika lite mer på värmesystemet så ser vi att här har vi en lucka och det är inte en bakugn. Utan här innanför sitter värmepaketet. Så kan man få in värme i kupén. Stänger man luckan så skickar man värmen upp på framrutan. Och då kommer de ut genom de här små. Då har du 2 stycken. En på varje sida. Är det där någon typ exit-utgång i taket eller vad är det för någonting? Nej, den är taklucka för att lättare kunna få hänga ur motorn. Motorbytestakluckan. Så man ställer en A-ram på varje sida ihopsnickrad av trä. För det är det man har tillgång till i Sovjet. Så lägger man en balk över. Drar en kedja eller ett spännband ner genom takluckan och så kan man lyfta upp motorn in i hytten då. Om man lyfter upp den så lägger man in ett par brädor under, släpper ner den och så släpper man ut den. Ja. Motorbyte på ett enkelt smidigt sätt utan kran. Hur ser den ut här bak då? Ja, vi har en extra sätesrad. Det där var ju smidigt att man kan fälla upp. Ja, det vet jag inte. Jag vet inte riktigt vad fördelen är att ha en nerfälld, men...
reservhjul här bak. Ska det väl vara någon typ av sittplats här också antar jag. Mitten. Nej, från början så har det faktiskt varit 5 platser här bak. Det har varit 2 bakåtvända stolar. En stol där. En stol där, en stol på andra sidan och ett litet uppfällbart bord i mitten. Och sen är det ett stort lastutrymme mittemellan. På så sätt så kan man ju ha stolarna kvar men ändå ha mycket plats för last. I västeuropeiskt säkerhetstänk så blandar man naturligtvis inte last och passagerare, men det är inte ett problem i Sovjet. Nej, och så tänker jag också att det måste vara mest bekvämt för de som åker att sitta på vardera hjulaxel. Det är nog absolut minst bekvämt för de som åker, ja. Ja, precis. Men då är det lastat. Det är inget man bryr sig om, utan det viktiga är att man kan lasta. Man får lasta ett ton i den här, så man får lasta ganska mycket. Vill du ha den här original? Eller vad är din plan med den här bilen? Nej, min plan är egentligen att jag ska ha en av Sveriges coolaste terrängbilar. I alla fall cool i mitt tycke. Det är naturligtvis en smakfråga, men nej, den ska användas ganska hårt. Jag bryr mig egentligen inte om den är original, men den är väldigt kompetent original, så att det finns inte jättestora behov av att förändra egentligen. Jag verkligen älskar den. Ja, den är horribel att åka i. Ja, men det ska vi prova. Kan vi inte ta en tur? Självklart. Och så ses vi i nästa avsnitt. Absolut. Jo, jag köpte den i Kiruna, så det var 125 mil att köra hem. Och det var ju en upplevelse. Nej, men på riktigt, kan jag inte köra 125 mil i den här? Ja, visst.